gör du här i garaget? Ja, jag skulle ut och hämta verktyg, men så hittade jag mitt dragspel. Jag ska åka och jobba nu. Ja, så... Annat än mackor och kaffe, älskling. Ja, lite husmanskost hade ju suttit fint. Magen håller lite bättre. Ja, visst. Vet du. Fixar du sallad då? Ja, jag går in och skär sallad. Gullig du? Ja, eller hur? Ja. Alltså, jag har en man som är hemma hela tiden nu. Jag är van att leva med en turnerande man. Han är borta 155 dygn om året. Det är jag och barnen. Och nu är han hemma jämt. Det är fantastiskt. Det är jättelyxigt och lite svettigt. Ibland får jag vara mamma och tre barn. Ja, säg inget om det. Men i alla fall, nu gör han sallad och jag dukar lite och det är ju väldigt mysigt för det mesta. Det är lite speciellt att vara hemma nu och inte turnera som jag är van att göra. Så att ja, det har ju, man har ju fått lite andra värderingar kan man säga. Både jag och Åsa och framförallt barnen tycker jag. Jag har märkt en stor förändring på barnen tycker jag. De är med och de tycker det är kul att pappa är hemma. Jag saknar ju min publik enormt mycket måste jag säga. Och jag hoppas ju såklart att det kommer igång igen. Det gör det ju säkert förr eller senare. Kanske till hösten. Kanske till nästa år. Vi får väl se hur det blir helt enkelt. Men min publik saknar jag, det gör jag. Spela kan jag göra. Spela gör jag hemma. Som ni har märkt, kommer att märka. Åsa, jag kommer sjunga lite i kyrkor och lite runt omkring här i Östergötland. En annan grej är att jag har kommit på att det blir ju en annorlunda sommar för min del. Det blir ju förmodligen ingen malungsvecka, kanske, det vet vi inte än. Men det, jag tror att det blir inställt dessvärre. Så att jag har kommit på att jag ska ut och dyka lite i sommar. Så mina dykartuber är nu på provtryckning i Linköping. Och de ska strax hämta så att jag får dyka och planera för en båtsommar. Vilket ska bli härligt tycker jag. Nu ska jag skära lite grönsaker. Vi ska laga lite mat här. Så ska vi äta om en liten stund. Och jag tror att vi får nog lugna oss till nästa år innan vi börjar spela. Åh, det går kanon nu tycker jag. Titta! Ja, fint va? Jättefint va? Du kan! Ja. Gott. Ja. Man har ju lärt sig. Härligt. Okej, det blir lax med. Ja, vad gott. Gillar jag. Jo. Någon sallad i salladen, älskling, eller blir det bara gurka och tomat? Ja, det blir mycket gurka och mycket tomater. Åh, fy vad hungrig jag är. Inte du hungrig? Jo, jag är hungrig. Då kan jag ätas allt. Det kanske är därför jag har bullat till mig lite, men då har du också gjort. Nej, jag har gått ner ett par kilo. Jag vet inte varför det har blivit så att helt plötsligt så går vi så här lite. Nej, tycker jag tycker att vi gör så lite konstant framförallt när vi möts. Så drar vi in magarna. Vi har ju lagt på oss lite båda. Ja, du har gjort det. Du har gjort det. Du ska ha en käftsmäll. Ja, du har tjockat på dig lite. Men jag, vad har du gjort då? Jag har gått ner i vikt. Åh, säkert. Du ska inte vara ledsen att du är tjock. Du är grant tjock. Nu hänger det i luften. Du väger mer än mig och du har gått upp lika mycket som jag. Så är det. Och det gör så? Ingenting. Gör mycket att tycka om. Edvin säger, mamma, du får inte banta ner magen för den är så mysig och gosa med sig. Ja. Så jag lyssnar på min son. Han älskar min mage. Vad är det med dig? Vad gör du? Hörru du, kan du inte dra en sån? Igår var jag på läkarundersökning. Och då sa min läkare, det är okej att du tar den liten än innan du går och lägger dig. Igår gick jag och la mig 11 gånger. Du knäpp på riktigt, det där blev så kärlek. Ja, visst. Nu äter vi, älskling. Jag är så hungrig. Åh, vad gott det ska bli. Vad mätt jag blev. Mm. Ja men. Gott men mäktigt. Men salladen var jättegott. Ju fantastisk. Salladen var ju helt suverän. Hörru du, kan inte jag få en låt som efterrätt eller? Jo, absolut. Det var ett tag sedan. Jag kan gå in och sjunga en låt och spela. Mm-hmm. Okej, okay. Ja. Det blir bra. Tack för maten. Varsågod. Var
Varför ska man sörja tider som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann, men efter en vecka löste hon våra band. När jag tänker på den tiden och jag har ögat en tår, men folk den säger att tiden läker alla sår. Kanske det stämmer, men inte på mig. Mitt hjärta det brinner bara för dig. Börja om från början, börja om på nytt. Varför ska man sörja tiden som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann, men efter en vecka löste hon våra band. Min mamma hon sa det, Albert du är för snäll. Jag jobbade extra var eviga kväll. Du sa det satt hemma och syrde kläder åt din mor. Men nu vet jag bättre, du var på dans med min bror. Så nu står jag här ensam och har ingen vän. Jag har slutat hoppas att hon kommer igen. Så därför lyder ett gott råd, lita aldrig på kvinns. Det blir aldrig nöjda, det ska ha allt som finns. Ja! Börja om från början, oh! Börja om på nytt. Varför ska man sörja tiden som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann, men efter en vecka löste hon våra band. Ja, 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 börja om från början, oh! Börja om på nytt. Varför ska man sörja tiden som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann, men efter en vecka löste hon våra band. Ja, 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 efter en vecka löste hon våra band. Ja, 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 efter en vecka löste hon våra band. Och så kom äntligen solen. Så jag smet ut lite och tog en kopp kaffe med mig. Jag måste hämta barnen snart nämligen på frita. Hej du! Hej på dig! Fint du spelade. Tack så mycket. Smet ut lite. Ja, det är skönt. Oj, nu får vi en kvist i ögat. De växer så det knakar. Mm. Men det är min tur att klippa ner dem. Är det? För det är du som brukar göra det. Det är tur jag har dig. Ja, du kan tack. Ju i princip allt som jag inte kan. Jo, jag kan lite sång och musik, men annars säger du... Ja, så kanske det är. The handyman. Mm. Ja, lite av varje. Ja, men alltså, mitt i allt det här nu, liksom när du har börjat snickra och måla igen, så vips så går ett kök färdigt. Det är bara knopparna som saknas. Ja, så är det. Jag fick inspiration när jag fick gå ut i garaget och uthuset och leta fram alla mina hantverksverktyg som jag har haft undanstoppade i flera år. Och när jag började fylla Märsan Viton med verktygen så fick jag inspiration och börja jobba. Och det är ju märks lite hemma. Ja, men du gillar ju det. Du vill ju alltid ha något att hålla på med och jobba med hemma. Så är det. Jag, och nu har du ju tid på ett annat sätt. Ja, både och egentligen. Ja, både och kanske. För att innan när man turnerade som musiker åkte på helgen och spelade kanske fredag, lördag, söndag, så var jag ledig måndag, tisdag, onsdag, torsdag till exempel. Och barnen var i skolan och du kanske var iväg och jobbade. Då hade jag ju hela dagar jag kunde jobba hemma. Nu får man ju hitta de här stunderna på helger och på nu lite senare kvällar. Så helt klippt slut faktiskt. Det är en helt annan grej att vara iväg på turné. Med andra tider där du kanske somnar efter klockan 3. Ja. Lördag, fredag, lördag, natt när ni precis. Har roddat ner allting. Och här så ska du upp i otan. Ja, och klockan går istället på klockan 6 på morgonen. Och, ja, man har ju ändrat tidsrytmen så att säga, eller dygnsrytmen så till att jag går och lägger mig lite tidigare och vaknar tidigare. Mm. Så är det ju. Men jag tycker det är kul. Det är jättekul att hantverka. Hur, det har ju vi pratat om, hur känns det liksom, du har ju, du tog ju tag direkt när det blev det här läget, så efter några dagar var ju du ute, då hade ju du redan ordnat snickarjobb. Mm.
direkt, heltid? Jag är ju en överlevare, alltid varit. Jag har aldrig varit arbetslös faktiskt i hela mitt liv. Kanske någon dag, men jag har ofta skaffat mig något att göra. Ja, nu har du den talangen att kunna göra något annat. Det har jag ju, men när det här uppdagades att det inte skulle bli några spelningar framgent, då la jag ut en blänkare på min Facebook-sida att jag sökte hantverksjobb. Och det här gjorde jag en söndagkväll, ganska sent faktiskt på söndagkvällen, för jag hade gått och lagt mig, jag låg i sängen och dikterade ihop det där. Och redan på kvällen fick jag ett sms om ett möte, och där är jag fortfarande och jobbar. Så att jag har varit hos Niklas, som han heter, en hel månad nu och jobbat och renoverat fönster. Nästan också bara, det är ju... Nästgård, så jag kan nästan cykla dit bort. Ja. Ja, vilken... 5 kilometer dit, så att det är vilken perfekt. Vilken hjälp vi fick på en gång. Ja, det var kanon. Och där är jag fortfarande, och nu ska jag ta Niklas mammas hus också. Mm. Så att jag blir kvar på gården någon månad till här, så att det är jätteskönt. Mm. Sen kommer vi in i sommaren, och då har vi ju... Jag brukar ju spela i juli månad som mest kanske, och nu börjar vi för en annan typ av underhållning kanske, när du och jag får ut och sjunga lite förhoppningsvis. Ja, men det vet vi ju inte. Men jag är ju mitt i allt här otroligt tacksam, för jag får ju göra det jag gillar allra bäst. Jag får ju hålla på och göra lite tv-program nu. Ja. det trodde jag ju inte. Nej. Det har jag ju jobbat med så mycket, men jag trodde liksom att ja, det kanske inte blir något mer, och sen nu har det faktiskt kommit in en hel del förfrågningar också, så det känns ju fantastiskt. Ja, men det är ju så. Annars är det ju tur, för jag har ju så svårt att inte liksom kunna ta allt ansvar själv, att jag får ta allt hemma, vilket jag gärna gör, men det är ju det där liksom att det gäller att inte få dåligt samvete när du får slita och jobba så hårt, men vi gör olika sorters jobb. Jag hoppas du förstår det, älskling. Ja, det gör jag ju. Att det är så. Ja. Det var det jag skulle säga. Vi brukar ju köra allsång. Mm. Varje sommar. Tyreslötarna och platserna. Och där har vi ju kommit på en annan idé som är väldigt kul. Att vi kanske ska köra drive-in allsång på ett stort fält. Jajamän. Som ägs av Söderköpings kommun. Faktiskt, absolut. Ja. Det var en kompis till mig, en författare som heter Caroline Hedberg, som faktiskt kläckte den idén. Mm. Jag tycker den är helt suverän. Ja, och Lotta som har campingen då och gick igång på det. Så att vem vet, i slutet av juli kanske det blir en drive-in allsång. Ja, där man fick puttra in med sin bil och liksom vara med på. Absolut. Det är man tvingas ju att vara kreativ, eller hur? Ja, men det är ju där man måste vara i dessa tider. Man måste se andra möjligheter, andra vägar. Så är det ju. Det är likadant nu i sommar. Ja, det blir ju inga spelningar för oss med Lövgrens orkester. Utan förmodligen får vi fira sommar hemma i Sverige. Och kanske hösten också. Men vi har ju oftast åkt utomlands faktiskt. Det är väl skönt. Ja, slipper vi det i år. Sparar vi pengar och håller på säkert. Och åka med båten istället. Vi har två små tält. Jag skulle vilja tälta. Mm. Det är bara jag som vill det, tror jag. Jag älskar tälta. Ja, men du kan tälta, så kan barnen och jag ligga i båten då. Ni kan ligga i båten och jag tältar bredvid. Ja, nej. Jag tror att... Det är tjejen som åkte till Nordkap på hoj en gång i tiden. Mm. Ja, det var länge sedan. Ja, men jag tror att det kommer bli mycket båtliv för många svenskar i år. Och stugor och husvagnar och husbilar och friluftsliv. Ja. För många åker utomlands på sommaren. Mm. Åker till Italien och Grekland. Och det kan man inte göra i sommar. Det är bra att vi lär oss att se vad vi har på nära håll. Ja. Att man hemmästrar istället på ett annat sätt. Så är det ju. Vi bor ju i Sankt Anna. Så jag älskar ju det här stället. Ja. Jag gillar bäst att åka med Edvins lilla styrtrumpetare, som man sa för länge sedan. Ja. Styrpulpetare. Ja, det är mysigt att åka båt. Det är mysigt. Mm, det är Kalvån, men det är nära. Ja, där är ju väldigt nära. Det tar bara 5 minuter dit. Och där går de även i skolan, så det är suveränt. Mm. Kan ta båten sjövägen bort till deras skola och hämta dem och lämna. Så det är mysigt. Fast du kanske skulle ta hojen idag. Ja, och hämta kanske. Edinson. Ja. Elsa vill inte åka på den än. Nej, hon gillar inte det. Det låter för mycket, tycker jag. Hon åker med mig i bilen. Ja, tycker hon att det låter för mycket? Jag tycker det låter för mycket. Det har sagt. Hon och jag ska spela Uno. Hon är mästarinna på Uno. Ja. Är stolt över det faktiskt. Hon har lärt sig av sin mor. Och sen ska hon lära mig då fuska. Hon hittar hon på egna regler. Så när jag ska spela med någon som kan Uno, så har jag lärt mig fel. Nej, jag kan inte spela. Jo, nu kan jag spela Uno. Jag har rätt bra koll. Kan du det? Hon sitter med kort. Nej, det går inte. Det där går inte. Fast det egentligen går. För att hon hittar på egna regler bara för att hon ska vinna. En smart flicka. Precis som brorsan, vill jag säga. Så är det. Så är det. Hörru du, jag måste pysa nu då. Hämta dem. Vad sa du? Du skulle åka in och handla... Du ska handla kattmat. Flaska mousserande. Tyckte jag att jag hörde rätt kanske. Flaska mousserande vin. Ja, det kan jag göra. Men det var ju kattmaten som var viktigast, för katterna fyller 8 år idag. De fyller 8 år idag, precis.
Du måste köpa dyr kattmat. Ja, våra katter äter ju ingenting som kostar under 100 kronor kilot. Ja, de käkar väl mössen här. Ja, mössen är gratis. Det är bra, gå inte in dem i huset. Nej, men du får åka en repa till Norrköping och handla kattmat. Ja, jag får göra det. Det är bra att vi gynnar djuraffärerna. Mm. Mm-hmm. Okej. Okay. Ja. Då så. Jag drar och du kan spela lite dragspel. Ja, det kan jag. Ska du dra då? Du behöver inte gömma dragspelet. Är det sågen du har gömt nu? Ja, nu har jag gömt sågen och snickarbältet. Och så tog jag fram dragspelet. Puss då, jag drar nu. Hej då. Hej då. Älskar dig. Grannarna där uppe.